them on the bike. Start of closing in. My Ducati dealer. Can see traffic. People finish job. Traffic from Gothenburg. Out from Gothenburg. Yeah. Very close now. Hey. Have to go up and buy the bike. Look very good. Okay. Oh, waiting for my turn. Wait and wait. But sun is shining, that is good. Busy shop. Oh. This is what it is. Wait and wait and wait. Always. Så, får du ha en bild på dig med cykeln? Absolut. Gött. Jag drar upp byxorna bara. Det tycker jag också alldeles. Så! Gött. Det är inga konstigheter. Nej, det är ju färre med alla grejer. Det är det. Jag kör utan järn. Thank you.
fräckt. Den var lätt att köra. Lite ovant med en gång, men... Du är så glad. Så happy somebody. Grattis. Congratulations. Thank you. Thank you. Alltså?